Daniel Andersson, sportchef i Malmö FF. Två nya spelare presenteras här idag. Ja, Oskar Lovicki och Erik Andersson. Så väldigt nöjda med att knyta till oss detta starka mittfältsduo från en gammal MFF-are som återvänder. Landslagsspel i U21 och fint spel i Häcken och en stor talang för Landskrona Boys. Det är spelare som ni har tittat på under en längre tid, eller? Så är det ju. Framförallt Oskar har varit lite lättare att följa som vi har spelat mycket mot dem. Haft rätt jobbigt mot dem också. Så Erik har man känt till. Stor talang och framförallt personligen har jag tittat de närmsta månaderna lite närmare på honom. Vilka roller ser du spelar ni? Det är centrala mittfältare, det tycker jag. Men som många andra spelare så kan man nog användas på flera positioner, men framförallt centrala mittfältare. Kan du beskriva Oskar Lovicki först och främst lite närmare? Det är en väldigt duktig närkampsspelare, vinner mycket dueller, bra passningsspelare, klok, fin spelsinne. Tycker att han kan gå fram ännu längre banan om det ges möjlighet. Ni har ju lite konkurrens där på mittfältet. Thern och Halsti har ju utgående kontrakt och har fått kontraktförslag innan, har det sagts. Står kontraktförslagen kvar till dessa killar? Det är ingenting jag kommenterar. Nej. Erik Andersson, kan du beskriva honom lite närmare? Erik är som sagt en stor talang, snackas mycket om. Debuterar väldigt ung i Superettan, Landskrona. Spelskicklig inomtvättare med väldigt fin vänsterfot. En bra passningsspelare. Så att en stor talang med stor potential. Kan han konkurrera redan i år? Du snackade om det på presskonferensen, att du räknar lite med det. Ja, det räknar med att han kan göra och att han får snabb utveckling här i vår miljö. Och att han är redan så pass duktig så han kan konkurrera, men med ytterligare utveckling, absolut. Och Oskar Lovicki, hur gick förhandlingarna där? När han lämnade eller kom tillbaka från Bayern München så var ju Malmö FF aldrig aktuellt. Hur har ni övertalat honom nu? Ja, jag brukar inte titta bak, jag tittar framåt. Och det har inte varit något problem. Ja, det vet jag inte från vår sida i alla fall. Jag får fråga Oskar, men jag har bara deklarerat att vi ville ha honom och sen har vi jobbat framåt. Hur går det med Rikardin? Ja, det är som det är. Det är oförändrat. Några andra nyheter på gång? Nej, det räcker väl med detta, tycker jag idag, va? För idag, ja.